Bunch. Losing ground. Åh, vad spännande mitt ut i allt. Åh, vad spännande mitt ut i allt. Åh, vad spännande. Smattrar överallt runt mig. Begin inte lucka like Christmas. Nu har jag i alla fall ett vapen som är mindre än mig själv. Everyone's in the safe zone. Body armor there. Be advised, there's an enemy team. Men själva helvete. Oj, här är det dött folk. Kanske är du. Is that you? Enemy UAV overhead. Fan, menar de neråt? Vad menar de? Har du varit här förr? Nej. Inte jag heller. It's creepy. Åh, här finns en trapp. What? Det har dock varit någon här. Contract updated. New objective identified. Enemy UAV overhead. Jag har verkligen ingen aning om vart fan jag är någonstans. Jag har. Hashtag me too. Jävla råtta! Fy fan! Vad trött jag blir. Vad är det för jävla bögar som sitter och campar överallt? This is the Gulag. Survive and you can redeploy. För solos och duos. Det är bara campers. Oh ja. Det är bara campers och jag. Jag kör solo ibland, men inte fan campar jag för det. Men solos är mer förståeligt om man campar. Bakom dig. Det luktar lätt like suicide. What? Vad fan är oddsen? Vad fan är oddsen? Fan vad sjukt. Det där var fan sjukt alltså. Och så båda what efter. Hur fan? Oh.